du kan inte gå i där ändå. Okej, så idag ska vi fokusera på uthållighet. Så det gäller att vara disciplinerad och hushålla med krafterna. Men ändå naturligtvis ligga på. Mats här undrar om han kan få simma med er idag. Nej, nej, det går inte, förstår du väl. Det här är elitsimmare, vi tränar för DM. Då kan vi inte ha med en sån där. Ja, vad var det jag sa? De har ingen plats för grönsaker i den här gruppen. Då kör vi! Snabb uppvärmning, sen 50 längre. Kom igen! Yes. Helvete, vad var det där?